samvetsfrihetens frågor kommer att segla upp och bli tydligare i olika typer av konflikter i Sverige framöver. Och jag tror också när det gäller till exempel inom vården att det kommer visa sig tydligt, vilket jag också visar i min bok, att Sverige är ju ett undantag när det gäller samvetsklausuler från övriga Europa. Och det har sin bakgrund i att vi i Sverige har en särskild arbetsrättslagstiftning. Och så det är också mot den bakgrund och en stark kollektiv facklig rörelse som jag tror påverkar hur bedömningarna görs i Sverige. Jag skrev den här boken för att jag blev så nyfiken rent av de här frågorna som väckte en så stor reaktion om de här barnmorskorna som vill ha samvetsklausul. Varför väcker det sån vrede åt olika håll? Alltså då tänker jag både för de som vill ha samvetsklausul och de som inte vill ha det. Så att det är en polariserad diskussion som jag lockades att undersöka helt enkelt. Och det visade sig efterhand som jag tittade djupare in i materialet att hela den här debatten kring samvetsfrihet har egentligen varit ganska hård ända från det att artikeln kom till då i Allmänna deklarationen om mänskliga rättigheter när den formulerades 1948. Så har det varit en strid på kniven om olika typer av människosyner. Så att när man tittar rent filosofiskt i rötterna till den här artikeln och det här begreppet så går det djupt ner i vårt idéhistoriska arv.